Right, god morgon. Vi har en alldeles fantastiskt fin dag idag. Det är ganska tidig höst och vi befinner oss på gränsen mellan Stockholms län och Uppsala län. Och idag ska vi faktiskt få träffa några gubbar som verkligen kan sin sak. Det är Daniel och Oskar från Länsstyrelsen och Johan från Sportfiskarna som är här på plats idag och ska göra en aspåtgärd. Och det här är ganska intressant. Vi är på väg till ett dike som inte ser helt obetydligt ut. Men som för ett par år sedan när Johan var här visade sig vara en riktigt bra asplokal där det var mycket asp som lekte. Tyvärr så har man genom åren förstört det här vattendraget genom att vika ur det och plocka bort sten. Och nu ska man försöka återställa det här och se till så att det är på enklast möjliga sätt utan att förstöra för de som faktiskt använder utdikningen, men försöka återställa det här så att aspen återigen kan leka här. Och jag har fått chansen att följa med och titta hur det ser ut och vara lite praktikant, så vi får väl se vad de hittar på för mig. Ovanpå det här ska vi dessutom ha 2 stycken dagar när vi fiskar asp. Och Daniel och Oskar ska visa oss dels hur man märker asp och att fiske efter asp med drag är en hållbar metod för att ta reda på hur det ser ut med beståndet. Så det här ser jag fram emot. Nu är vi faktiskt framme och jag har vattendraget här. Jag hoppas att vi kan se grabbarna om vi kommer ut här. Se dem här någonstans och prata lite med dem. Häng med! Nu kör vi. Det kommer bli nice. Tjena! Tjena Oskar! Hur är läget? Jo då, det är bra. Kul att se dig. Ja, tack detsamma. Nu blir det bamsekram. Åh jäklar, det här ska bli roligt alltså. Kolla in den här lilla pärlan. Du, det här är ett riktigt skitdike egentligen va? Ja, det är riktigt litet vatten. Ja. Alltså. Lövstaån heter den. Men det är så roligt att ett sånt här litet vattendrag kan vara så viktigt för en individ eller en art liksom. Johan kommer berätta här snart, så fick vi ett par riktigt stora aspar här. Ja. Och sen har det här projektet då, som jag är projektledare för, gått in med finansiering för att göra åtgärder för att förbättra möjligheter. Ja, just det. Då går vi bort och träffa Sportfiskarna och markägaren. Absolut, kul. Jag ska ju få vara praktikant. Jag är liksom laddad på att kasta lite sten och välta något träd eller något. Jag vet inte riktigt vad man ska göra, men vi får väl se. Hallå där! Hur går det för er? Det går bra. Hej, god dag, hej. Tjena, Oskar. Hej, Oskar. Kul att ha dig här. Tack. Det här kommer nog bli en väldigt spännande dag tror jag. Alltså jag är skitladdad. Det här ska bli så roligt. Ja. Och du är markägare här? Ja, jag företräder markägaren. Det är min far som äger gården och också då ån här, halva ån i alla fall. Ja, det är alltid härligt när man har en markägare som är intresserad och vill liksom hjälpa till och få såna här grejer gjorda. Ja, det känns kul att få bli delaktig. Härligt. Ja, ni får ju visa mig vad ni ska göra idag. Jag vet ju inte. Jag är ju praktikant. Så kör igång bara. En sten där nu då. Det är en jävla massa snack hela tiden. Det ska vara så stor så att du precis kan bära den. Ja, nu, det är typiskt att jag tar den minsta. Hörru du har ju en sten som är hälften av min sten. Nu kommer det bli så här, nu ska vi lägga de här på sjukt bra ställe. Så när asparna leker här i vår, då kommer romkornen fastna på de här. Ja. Och sen kommer Johan köra uppföljning. Så det kommer finnas en massa mini-bebisaspar som vi typ är föräldrar till, kan man ju säga. Alltså du menar att det blir mina fadderbarn? Ja, det kan man säga. Fadderaspbarn. Det blir väl snyggt? Måste jag betala underhåll? Ja, det måste jag göra. Oj. Kan vi med säkerhet säga att det inte står en asp som får den här stenen i huvudet nu? Ja, det kan man säga. Ja. De är inte här nu. De leker ju antingen liksom på nacken där uppe eller precis i utloppet är min bedömning. Så du ska kasta den så långt du orkar och så ska du försöka hamna mitt i vattendraget. Ja. Är du med då? Ja. 1, 2, 3. Sådär ja. Ja, de har gjort sitt då. Nu kan vi åka hem. Då kan vi käka pizza. Hej! Nu har vi massa grejer kvar. Det var startskottet för åtgärderna i Lövstaån. Det var det? Ja.
Men berätta lite, jag hörde någon story om att du tittade förbi här och hittade värsta asparna helt plötsligt. Det var 2 lekomgångar. Och första tidiga omgången, strax efter leken, var jag här och tittade till vid stenarna. Och såg att de här upprensade stenarna som vi har här, där satt rommen. Och det fanns ingen struktur mitt i vattendraget. Nej. Och där fanns ju därför inte någon rom. Och då tänkte jag måste testa. Jag stoppar ner 2 av de här stenarna. För att se hur kommer det gå för dem jämfört med de stenarna som är upprensade. Bara 2-3 dagar senare hade vattennivån sjunkit. Och då stenarna som jag la ner i vattnet, de var fortfarande under ytan. Men stenarna som låg upprensade, som också innehöll rom, de var ovanför ytan och rommen hade dött. Och i det här fallet så var det ju de här stenarna jag hade lagt ut var helt mättade med rom. Så den här lilla åtgärden jag gjorde med att plocka i 2 stenar som låg upprensad hade gett möjlighet till massor av aspyngel att kläckas. Så då häftigt, förstår man ju, man blev ju alldeles lycklig. Ja men precis. När man visste att troligen kommer vi få restaurera det här vattendraget. Ja, ska vi köra igång där då, Brellan? Ja, är du lite taggad? Du hade ju... Nu har vi ju rejäla doningar här vet du, och jag har med mig ett specialredskap till dig också. Det är liksom, vi kallar det för praktikantspaden. Det är för att man ska liksom komma in lite i matchen. Den här! Och då, med den där så... Är det den senaste Praktikant 3000? Man får ju ligga i lite, men det som är bra med den är att man begränsar skadeåverkan. Liksom. Det går inte... Jag kan inte göra bort mig helt. Jag kan inte göra bort det helt. Alltså. Nej, men jag hyllar ändå i beslutet att begåva mig med den här. För man vet aldrig vad jag kan hitta på annars. Nej. Det är bra Oskar, kom igen nu. En till bara, det är bara att kämpa på. Praktisk fiskevård i livet. Ja, jag har ju precis fått lära mig här att stenar med sån här glamrockarfrisyr är extra värdefulla. Att då fastnar nämligen aspens rom i det här prasslet här. Så de ska man verkligen ta tillvara på och plumsa i vattnet. Så att rommen har någonstans att sitta senare i vår. Och hej! Nu kommer vi börja vrida på den där, men det behöver inte ni se. Nu har vi ju fått höra lite vad de gör här och hur det går till. Och här kommer faktiskt markägaren med en liten present till Johan. Jättebra. Man tror att det här är en åtgärd som skulle behövas på någon plats som jag känner till. Ja. Är det verkligen så lätt att jag bara hör av mig till dig? Kan jag skriva till dig på Facebook eller till er Facebook-sida och så tar ni tag i det på något sätt? Ja, absolut. Alltså det bästa sättet, vi har ju en Facebook-sida som heter Fisk och fiskevård i Mälardalen. Den kan man kika på. Där skriver vi lite om vad som händer och även när det kommer anslag och sånt om man vill behöva pengar. Men det bästa är väl egentligen att mejla eller ringa. Sen är det ju liksom lite grejer man måste tänka på. Ja. Alltså man måste ha markägarnas tillstånd. Såklart. Vad som Johan har pratat om tidigare, är det ett dikningsföretag så lär man kontakta dem och sådär. Och är det stora vattenverksamheter då måste man även ibland göra en sån prövning.
eller en anmälan av vattenverksamhet. Så det är lite krokben, men på stora hela så är det ju ganska straightforward skulle jag säga. Men överlag så kan man säga att det hjälper ju ni till med. Ja, Så att det enda jag behöver göra är att komma med tipset. Ja, precis. Och sen kanske det blir någonting. Ja. Och är det specifika grejer med... Nu trillar det ner grejer här alltså. Asp, då är jag såklart jätteintresserad. Och särskilt då om det är liksom med koppling till Mälaren. Och du pratade om att om man var intresserad av vattenvård och skulle vilja se, man kanske vill komma ut och titta på medan det händer saker. Då finns det en databas man kan titta i, eller? Ja, precis. Där är det ju när de är genomförda. Okej. Så väldigt mycket av åtgärderna som genomförs registreras i en nationell databas som heter Åtgärder i vatten. Så den kan man ju lägga in länk till så kan man klicka sig in och kolla. Det finns länk under filmen här då, i beskrivningen om man vill kika där. Så det här är ju inte fagert. Alltså jag tror inte ens Ludde skulle kunna bada här och han fågelbadar ju bara så här när han badar. Men han hade inte löst det i den här sorgsna lilla skvätten vatten som rinner här. Kan du berätta vad det är? Alltså, jag ser ju med blotta ögat att det här ser lite halvtråkigt ut. Precis. Och då har man ju, det här är ju alltså en gång så har det ju sett ut likadant här som det gör där uppe ungefär kan jag tänka mig. Men man har dikat ur så här för att få så hög fart som möjligt på vattnet och få bort det från åkrarna. Precis. Man har sänkt nivån och tagit bort sten och bråte. Det har meandrat förut, så det har gått som ett naturligt vattendrag och här har man pålat då så att man ska ha det så rakt det bara går så att man avvattnar så fort det bara går. Ja. Men det är ett jättestort problem i dagens läge när vi har börjat få vattenbrist i hela landet. Det går alldeles för snabbt för vattnet genom landskapet. Ja. Och våtmarkerna är utdikade, sjöarna är sänkta. Och sen här ser ni att vi har inga träd längre. Och lite längre bort så kan man se vad som händer när det går långsamt vattnet och så har vi näringsrikt. Det är näringsrikt. Då kommer ju vassen som en vägg som kan bilda vandringshinder och kan dämma så de blir motsatt effekt mot dikningen. Så genom att skövla de här träden så får du en dämning, lokal dämning, som de inte vill ha. Nej. Så att det jag vill det är att här ska man plantera träd för att skapa det där trädzonen här för att då ta bort vassen. För vassen är beroende av sol. Utan sol så dör vassen. Imorgon så ska vi fira lite ju. Ja. Det är liksom sista rycket för att försöka märka en asp. Exakt. Och det hoppas jag kommer gå alldeles utmärkt. Ja. Alltså jag har ju knappt sett stora aspar. Nej. Förutom när vi elfiskar på dem. Det känns lite fusk. Och imorgon ska vi fiska på ställen där vi har, skulle jag säga, riktigt bra chans att få en som är märkt. Och det har vi inte lyckats med än. Nej, det vore ju på sportfiske. sjukt roligt. Eller med Och fiske. Sveriges första riktade aspfiskade märkta asp. Ja. Och så är det. Ja. Vi drar till med det. Ja. Jag tar med läsare och grejer så får vi se var det landar. Det kommer bli hur kul som helst. Och jag hoppas ju på att få min egentligen första asp. Ja. Jag har ju fått bifångster på asp, men de räknas inte. Nej. Och jag som sagt, jag hoppas ju verkligen att vi får en märkt asp. Ja, För då börjar det här detektivarbetet sen efteråt. exakt. Att ta reda på var den är märkt, var den kommer ifrån och hela den där grejen. Det är skitspännande. Ja, vi har lagt upp det bra inför imorgon. Jag hoppas att vi inte blir besvikna. Mer om det då. Tja! Du Brällan, det var någon som slog av värmen från igår till idag. Ja, så är det. Alltså det har droppat typ, var det typ 10 grader igår då? Ja. Ja, och idag är 3. Så bistert, men krispigt ändå på något sätt. Jag tror att det kan bli lite tufft med fisket idag, men jag blir gärna motbevisad.
Ja, det var ju mycket löja när vi åkte hit nu. Ja, Så att, och det kan ju vara både bra och dåligt så att säga. exakt. Ja, vi har ju sett på vägen ut så är det, där kan vi inte fiska och vi kan inte filma, men då har vi sett mycket fisk som varit igång, så att, ja, lite positivitet får man väl ändå säga. Vi befinner oss på en någorlunda hemlig plats där det är privatvatten och konsulenten har fått tillstånd att fiska här med oss. Så det är väldigt roligt. Och det ska ju vara bra här. Ja, absolut. Och det finns mycket märkt asp. Ja, precis. Det är ju det här systemet som vi har märkt absolut mest asp. Mm. Så att får vi en asp, nu killgissar jag lite, men då skulle jag säga att det är 20% chans att den är märkt. Då behöver vi 5 aspar. Då är det 100%. Exakt. Nu gör vi det här. Ja, det gör vi. Det kör vi. Kolla, här är den. Ser bra ut. Det är väldigt intressant med det här med ansvarsfördelningen. Jag fixade lunch, Oskar fika, Limpan kameragrejerna, jag fixade båten. Brällan, han fixade lunchstället. Mm. Arbetsfördelning enligt konsulentens eget vis. Men det är därför ni inte är med på filmen ändå. Det är badplatsen, då vet jag alla vart det är. Men det kanske blir så att brällan fixar en asp också. Ja, så kan det vara. Men vi måste kolla om det är ett nät där framme. Det ser väldigt kyvigt ut i sådana fall. Jag tror att det är Svanfjäll. Ja. Svanfjäll. Mm. Svanar i det här vattensystemet, de skiljer sig från alla andra svanar i hela världen. De har nämligen fjäll. Så bor de i flock och äter babianer. Och finns det babianer? Finns det babian så finns det ruda. Finns det ruda? Då finns det vass. Vass? Då finns det asp. Men då finns det älg. Nej, finns det brax finns det älg. Jaha, det är så. Nu är det fisk. Jag hade säg. Trollen ner. Det känns lite gäddigt, tycker jag. Det är så jävla proffs att du kan inte hova istället. Nej, du ska stå där och... Ja, den här får du nog hantera själv. Alltså. Ja. Dagen är räddad. Det blir inte mer klassiskt än så här. Det var ju kul att vi fick en fisk till slut i alla fall, men det var inte mycket för världen den där stackaren. Nej. Men det är ju konstigt att du fick 2 ifrån bryggan förra gången och idag en. Och så får vi inget när vi åker ut med båten. Vad fan? Står de inne på bryggan liksom? Alltså det här är helt sjukt. Jag har inte ens kommit hit med båten ännu. Vad är det som händer? Vi testar lite från bryggan här. Man får väl testa lite. Vi tänkte märka en asp här. Det är sant. Ja, för fan. Det räcker bra. Nej, medan vi väntar på er så ställde vi oss och kastade lite från bryggan och då klev den här skönheten på. Väldigt fin asp. Ganska välkonditionerad också faktiskt. Det är liksom drömmarnas fisk innan man ens hinner börja fiska här på sig. Nu Mycket fint. släpper vi. Kolla hajfenorna. Krutmört. Fan vad kul! Ja men vilken start eller? Inte ens börja fiska innan jag har fisk. Alltså jag vill bara slänga i den här båten bara.
Pjong! Så sticker vi ut och börjar köra. Men... Skämtar ni eller? Alltså. Du är fan stekhet idag alltså. Vad ska vi tycka om det här beteendet att man håller på få en massa fiskar? Det kallas tjuvstart. Hej, är du med? Jag hör knarr. Ja. Mycket trevligt. Ja. Oj. Nej, det sitter bara lite. Jag sitter med ena kroken fel med den andra. Nej. Det ser ut att sitta bra i alla fall. Ja. Hey! Snyggt! Den är ganska stor. Bra jobbat! Sitter en krok i Inte för helvete, nu sitter vi ihop här. Okej. Nu har vi fångat en asp här. Och då är det väldigt viktigt att man har en... Det bästa är ju bara att kroka av den i vattenkanten om det inte är ett rekord. Men nu ska vi märka den här. Så då har vi en stor bra avkrokningsmatta. Den ligger skönt medan vi... Så mäter vi den, väger den, tar DNA-prov gör vi också. För att kolla om asparna här i den här sjön skiljer sig från asparna emellan. Ja, så får ni kolla hur det går till. Jag skriver protokolla. Yes, då kollar vi om den är märkt sedan tidigare den här appen. Ja. Det är den inte. Och då märker vi aspen med ett helt unikt märke. Och det sätter vi här. Fisken. Och då heter den så mycket som CE84. Skulle jag vilja ha en sax för DNA-provet. Och det är allt man behöver. Pisten liten bit från den. Så nu har vi allt. Vi har DNA, vi har märkt den, vägt den och vi har tagit längd. Så får du simma tillbaka. Kolla vilken fisk. Oj, oj, oj. Försvann den. Det är en riktigt stor gammal fisk alltså. Ja, Riktigt verkligen. bra jobbat. Ja. Väldigt roligt. Bravo! Nu kom det upp en liten rackabajs. Sitter fast där. Snyggt! Vänta snabbt, nu ska vi inbjuda det här. Ja! Snyggt! Snyggt! Fan vad kul! Kungavasp! 4-0. Det är helt sjukt. Vi tar upp den nu direkt då. Ja, bara köra. 3 kilos asp, nu går den tillbaka. Är du med? Kolla på det här, vad coolt det är. Ja, så kan det gå. Kul!
Ja, alltså vi får väl känna oss lite besegrade idag va? Ja, Ja. det var riktigt tufft. Men jag kastade mina 1000 kast och mer än så ska man inte behöva göra. Nej. Jag kan tycka att ett utav dem borde ha gett utdelning, men inte idag. Inte idag. Nej. Men vi visste ju det. Det är lite på sista... Jo, men man ser att naturen har liksom gett upp hoppet om Ja. den här hösten. Att allting bara slokar, Ja. sjögräset, näckrosorna bara trillar ner och det är ruttet nu. Ja, det är det. Men jag menar ändå, vi har ju ändå haft kul och vi har gjort vettiga grejer känns som. Jag har ju fått se en superfin åtgärd som var... Det känns som man har gjort nytta liksom. Ja. Jag var ju där med spaden Ja. och gjorde stordåd. Det är så underbart med den här spaden. Proffsredskap. Jag ska alltid ha med den när jag biotopvårdare. Ja, faktiskt. Det var viktiga spadtag alltså. Ja, jag Men sen det. var det också när vi hade den första fiskedagen som var lite mer rätt i tiden. Då var det ju liksom Ja. lite mer action. Ja, men ska vi säga så att vi gör ett nytt försök lite tidigare nästa år? Ja, det skulle vara Det är bra superskoj. Det tycker jag vi siktar på. Vi skakar hand på det sen. Vi bokar det. Tack för de här dagarna. Ja, tack själv. Detsamma. Grymt.